Leksands spelmanslag har ju under lång tid varit ett självklart inslag på midsommarafton i Leksand. Där har det ju stått en majstång ända sedan 1939. Leksands spelmanslag bildades 1948 och vi har varit en del sedan dess. I år är såklart ett annorlunda år och vi kan inte träffas som vanligt i Leksandsgropen. Men vi i Leksands spelmanslag vill ändå skicka en hälsning till alla där ute. Och det vill vi göra genom att spela några av de låtar som vi brukar spela på midsommarafton i Leksand. Och vi ses nästa år. Är ni med? Ja. 1, 2, 3.